Nästa uppgift är att vi skulle leta efter K och M och sen rita linjerna och sen leta efter skärningspunkter. Okej? Okay? Jag ska skriva igen. I är lika med KX och därmed M. Där K är lutningen och M är det, den skär, linjen skär i axeln. Okej, okay, ska vi titta på A. Så har vi K är lika med. Då har vi 2/3, så här. Det betyder att jag ska gå 3 steg åt höger och sen 2 steg uppåt. Och sen M, vi börjar i M som är -4. Okej. Okay. För B, då har vi K är lika med -2. Men jag skriver 1 där direkt. Så att jag ser att jag går 1 steg åt höger, men däremot jag går ner 2 steg. Okej. Okay. Och sen är vi M är, vi börjar med 4. Okej. Okay. Nu kan vi ta fram vårt graf. Så att vi kan plotta dem. Då har vi -4, där punkten. Och sen 3 steg åt höger. Sen 2 steg uppe. Så. Okej, okay. 3 steg igen. Och sen 1 steg där. Det räcker som sagt med 2. Men jag valde att göra 3. Okej. Okay. Den andra är ju 4. Vi börjar med 4 där. Och sen 1 steg åt höger och sen 2 steg neråt istället. Okay. Då har jag, vi kan ta linjerna där. Och den andra. Där. Så ser ni att i B-punkten där, då har vi 3 och -2. Så svaret är 3 och -2, skärningspunkt.